Och sen har vi ju en del kor som faktiskt drabbas av både ketoser och acetonemier, och även där har vi väl produkter som är speciellt framtagna för att stödja korna även i under sådana här situationer. Ja, vi har ju den här som heter Lever-T, som är en specialprodukt och en helt unik sammansättning. Den består av bland annat metionin och kolin som hjälper till att skydda levern hos kon som står inför kalvning och gör att hon på så sätt kan minska risken för att få acetonemi och ketos.